L186 i mati 3B, eller 3B sivux, och L183 i matte 3C. Så läs ekvationen. Ja. Kan börja med den. X upphöjt till 2. Multiplicera med parentes. X plus 1. Subtrahera med 64. X plus 1. I parentes är lika med 0. Kanske det är inte lätt att se, men ser ni den här och den där? De är gemensamma. Så jag kan väl sätta in den utanför parentesen. Så har jag x plus 1. Det är min gemensam faktor. Så jag har jag lagt den utanför parentesen. Den som är kvar inuti parentesen är den som x upphöjt till 2 minus 64 då. Är lika med 0. Ibland är det inte lätt att se. Okej, då har vi den här nu då. X plus 1 är lika med 0. Då har jag, om man löser den så x sub 1 är lika med negativ 1. Och den andra, x upphöjt till 2 minus 64 är lika med 0. Så har jag, om man löser den så har jag x upphöjt till 2 är lika med 64. Så tar vi roten ur till båda. Så har jag x är lika med plus minus 8. Så x sub, kan jag skriva här nu. X sub 2 är lika med 8. Och x sub 3 är lika med negativ 8. Så har jag 3 rötter på den. Så vi tittar på B. B. Det står här, roten ur 3x minus 2, och där är 2 minus x är lika med 0. Om ni tittar på 1195, hur vi gick igenom den, så ni kommer att förstå den här. Men den som är skillnaden med 1195 och den här uppgiften är att vi har den där med roten ur, tecken, ensam. I vänster led. Just nu de är inte där. Då gör vi det. Så att vi omvandlar genom att subtrahera med negativ 2 och addera med x på det led. Negativ 2 plus x. Så har vi roten ur 3x minus 2. Den här är 0, 0 är lika med x minus 2. När vi är klara med den, då kan vi börja med att kvadrera dem. De tar varandra, så vi har 3x minus 2, och den andra är x upphöjt till 2, så subtraherar med 2, multiplicerar med x, multiplicerar med 2, adderar med 4. Så har vi, om vi subtraherar med 3x där, adderar med 2, subtraherar med 3x, adderar med 2, så blir det här 0. Så har jag x upphöjt till 2. Har jag negativ 4x. Den här är negativ 4. Och där är negativ 3. Så har jag negativ 3x. Och det låter för mycket där uppe, ute. Och där är med 6. Den här 4 och 2 är 6. Är lika med 0. Så. Ja. Hoppas att ni hör inte för mycket där. Annars är det tråkigt för er. Som du har sagt den här nu. 6 minus 3 gånger 2. Nej, det går inte. Jag kan inte hitta någon exakt faktor. Men vi tar PQ-formel. Så vi har negativ 3, dividerar med 2. Och därmed subtraherar med negativ 3, dividerar med 2. I kvadrat subtraherar med 6. Nu ser jag ett fel som jag har gjort här. Försäkta mig. Den där så jag är 7. Ja, det måste vara 7. Så. Då så. 7. 7. Varför upptäckte jag den? Därför att annars det blir ingen reella lösning. Därför blir det negativ. Och det är inte ofta de ger sådana exempel.
Inte på sin nivå i alla fall. Okej, nu är det 7,5. Och därmed så det här armen. Negativ 7 upphöjt till 2 är 49. Fjärdedelar. Så det här med 6. Om vi förlänger det med 4. 4 då. Då har vi 7,5. Och därmed så det här armen. 49 minus 24. Eller 25. Jo. Så det är 25. Fjärdedelar. Så har vi 7,5. Och därmed så det här armen. Vad heter den då? 5,5. Så vår, om jag kan skriva här då. Vi är klara med den i alla fall. Så har jag x sub 1 är lika med. 7 plus 5. 7 plus 5. Det är därmed 2 är lika med 6. X sub 2 är lika med. 2 dividerar med 2 är lika med 1. Så har vi 2 rätt där. Men som vi har sagt innan, vi måste testa om det är inte falsk rut. Det är den som vi ska göra. Så har vi ruten ur 3x subtraherar med 2. Adderar med 2 subtraherar med x är lika med 0. Ska vi titta om x är 6. Så ruten ur 3 multiplicerar med 6 minus 2. Adderar med 2 subtraherar med 6 är lika med 0. 18 minus 2 är 18 minus 2 är 16. Det blir 4 plus 2 minus 6 är lika med 0. 0 är lika med 0. Ja, det går bra. Ska vi titta på när x är lika med 3 multiplicerar med 1 minus 2 plus 2 minus 1 är lika med 0. Då har vi 1 plus 2 minus 1 är lika med 0. Den minus positiv 2 är inte lika med 0. Den här är 0. Men vi har 2. Så, vad kan vi säga? Svar här nu då. Svar. Ruten är, svaret är x är lika med 6. Vad händer med x är lika med 1? X är lika med 1 är en falsk rut. Så.